Jag jobbar på lite matteläxor. Jag blev flyttad till en avancerad mattegrupp. Och den här nya matten är dubbelt så svår. Eller kanske 2/3 så svår. Om jag fick 2 läxor förut och nu får jag 4. Så poängen är att förändringen stressar mig och jag vågar inte säga det till mina föräldrar. Men då har jag matteuppgift till dig. Vad blir vatten plus ballonger plus ren och skär fasa tillsammans? Kan du tilldela de orden ett numeriskt värde? Det är ett vattenballongkrig här! Va? Men det är inte en sommar än! Tony Moberg dök upp och bara kastade en rakt i ansiktet på ninjorna och nu är det igång! Skynda dig innan du missar något roliga! Vätska och ta Craig! Men Craig, vart är du på väg klädd som världens gulligaste fiskare? Bäcken? Åh, jag är ledsen hjärtat. Du får allt lov att stanna på torra löp. Ikväll ska vi ha... familjemiddag! Nej! Vänta, vi äter ju middag varje dag. Ja, men ikväll är speciell. Pappa slutar tidigt och Bernard har inga aktiviteter efter skolan. Och din lilla syster har sagt ja till att äta några grönsaker. Vi kan äntligen ha en trevlig kväll ihop och prata med varandra. Ledsen att sätta käppar i hjulet, lillen. Men vet du vad som är bättre än jul? Kotletter, Craig. Kotletter. Jag måste ta mig ur här. Ingen fara. Jag kommer när som helst. Om jag så dödskalle på kuppen. Eldemoji.